أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه أشهد أنه أدى الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة فجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين All lov, pris och tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om skydd. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Han har ingen medhjälpare. Han har ingen vid sin sida. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam är hans tjänare och hans sändebud. Jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har överlämnat budskapet till oss i sitt klara vita sken. Den enda person som vilseleder från den är den person som är vilseledd. Medan den person som Allah subhanahu wa ta'ala väljer att vägleda kan absolut ingen vilseleda. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Föräldrarnas rättighet, som rubriken heter, eller som vi också har kallat den vid ett annat namn via Facebook. Det var Allah därefter föräldrarna. Det är precis det som vi ska, inshallah, med Allahs vilja gå igenom idag. Och det är en dyrka som man kan komma närmare Allah subhanahu wa ta'ala. Och bland det bästa dyrkan efter tawhid så tillkommer just föräldrarna och deras rättigheter. Någonting som är egentligen självklart för de som är vuxna. Någonting som kanske de yngre säger, vadå föräldrarna, vad har de för rättigheter? Och det är bara en mamma och pappa, vad ska jag mer göra? Det är ju, de ska vara glada att jag tillhör dem och hjälper dem ibland och så. Man kan resonera på det på olika sätt, men det är något helt annat vad Allah subhanahu wa ta'ala hade bestämt. Den gången då Allah subhanahu wa ta'ala nämner en och samma sak vid olika tillfällen i Koranen, så betyder det någonting stort egentligen. När Allah subhanahu wa ta'ala nämner i Koranen, om vi ska hålla oss till föräldrarna och deras rättighet och hur man ska behandla dem i 7 olika verser i Koranen. Och subhanallah, om man nu tänker på alla de här 7 verserna, så vad är det Allah subhanahu wa ta'ala nämner? Tauhid, monoteism. Att vi inte ska dyrka någon annan än Allah. Vad kommer det efter? Föräldrarna. Att vi inte ska lyda någon annan än Allah. Vad kommer det efter? Föräldrarna. Att vi inte ska göra annat än vad Allah vill. Och lyssna på föräldrarna. Så att just vad gäller föräldrarna och deras rättighet är någonting viktigt inom islam. Därför säger Allah subhanahu wa ta'ala i kapitel 17 Al-Isra wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wa akhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah subhanahu wa ta'ala, din herre, har förut bestämt att du inte ska dyrka någon annan än honom, subhanallah. Du ska inte dyrka någon annan än Allah subhanahu wa ta'ala. Och du ska behandla föräldrarna väl. Om en av dem, eller bägge två, det är fortfarande det är koranversen. Om en av dem, eller bägge två, åldras hos dig, alltså medan du lever bland dem. Så en av dem, eller bägge, åldras vid din närhet. Säg inte någonting dåligt till dem. Säg inte ens ett uff. Och uff är egentligen inget ord. Uff, det är luft som man skickar ut från munnen på grund av att man kan vara stressig, på grund av att man kan vara arg, på grund av att man kan visa den här handlingen vill inte jag göra. Precis som min son säger till mig, pappa kan du köpa godis till mig? Och pappa köp läsk. Och så säger han, och köp det ena och batteriet till Xbox. Och så säger till slut, uff, har jag tid nu med dig? Alltså, nu är det för mycket. Och uff är inget ord egentligen. Så Allah subhanahu wa ta'ala säger, behandla dem väl.
Säg någonting gott till dem och säg inte ens ett uff till dem. Men säg däremot goda ord. Säg däremot goda ord. وَخْفُدْ لَهُمَا جَنَاحَ الزُّلْ. Alltså försök att ödmjukt behandla dem. Och där kommer det viktigaste också, subhanallah. وَقُرْ رَبِّ رْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا. Och kalla Allah subhanahu wa ta'ala för dem. Och säg, åh Allah, var barmhärtig mot dem så som de var mot mig. Så som de var mot mig när jag var liten. Och om vi nu stannar här och går tillbaks. En mamma och pappa skaffar sig ett litet barn och barnet kommer ut i livet. Vem är orsaken till, efter Allah subhanahu wa ta'ala såklart, som det här barnet, om det är en flicka eller en pojke, att det här fostret finns? Det är mamma och pappa. Mamma och pappa, det är de som gav pojken eller flickan namnet. Gav dem, han eller hon fick deras efternamn, deras släktskap, deras hjälp. Mamman som har varit havande under 9 månader. Tänk och föreställ er, och ni är systrar allihopa som sitter här inne. Och en del av er kanske har redan fått barn. Och enligt forskarna så finns det ingen annan verk som en person kan få som är värre än verken då kvinnan kryster ut sitt barn. Den verken som hon får finns det absolut ingen annan. Och jag hoppas att jag inte skrämmer dig, syster, för det som kommer att hända med dig. Men det är någonting. Och jag vet om systern skrattar. Och hon kommer att skratta. Jag kan säga det framför henne. Hon kommer att skratta efter att hon hade sett barnet i famnen på henne. All verk som hon hade gått igenom. Och jag säger detta. Jag har varit med i 7 förlossningar. Så jag vet vad jag snackar om. Efter all verk som mamman hade varit med och under, bara att hon ser barnet framför sig, så glömmer hon allting. All verk omvandlas till glädje. Alla tårar som hon hade omvandlas till glädjetårar, subhanallah. Allt detta på grund av vad? På grund av ett litet barn. Så tänk, och ni kan tänka er, det kan inte killar göra på samma sätt som ni kan, att bära på en vikt 24/7 under 9 månader. Och vikten utökar. Och inte nog med detta. Vikten belastar mitt beteende. Vikten påverkar mitt utförande. Vikten påverkar min matlust. Vikten som jag bär på påverkar allting i mitt liv. Vikten får mig under 3 månader som en kvinna nu. Talar jag som en kvinna. Vikten får mig att få halsbränna. Vikten får mig att inte kunna äta någonting. Subhanallah. Vad är detta på grund av? På grund av en liten baby som en kvinna har i magen. Som har påverkat henne under 9 månader. Hon sover med den vikten. Hon vaknar med den vikten. Och vem är det? Det är ett litet barn. Det är jag som är den vikten för min mamma. Subhanallah. Och efter allt som hon hade fått uppleva så kommer jag ut med glädje till henne. Därför påminner Allah subhanahu wa ta'ala oss i Koranen under 7 olika verser i Koranen att vi ska behandla föräldrarna väl. Vi ska ta hand om föräldrarna. Vi ska vara till hjälp till dem. Det är påminnelse. Att föräldrarna älskar sina barn, det som man kan kalla det för fitra. Det är medfött. Allah subhanahu wa ta'ala har lagt det inom oss, människor, män och kvinnor, inom oss när vi har fått barn, att vi älskar våra barn. Det finns ingen pappa i hela världen som inte älskar att se sitt eget barn bättre än honom. Det finns ingen mamma i hela världen som inte älskar att se sin egen dotter som är bättre än henne. Jag som en far kan absolut och kommer aldrig kunna önska något för någon människa på jordklotet som kan vara bättre än mig. Det jag kan offra allt jag äger. Det jag kan springa från sjukhus till ett annat. Från land till annat land. Bara för att kunna vara. Rädda mitt barn om han är sjuk. Rädda mitt barn om den är dålig. Hjälpa till den och utföra allting. Äger ett hus så jag lovar jag kan hamna i det tillståndet att jag säljer det. På grund av vad? Bara för att kunna få det här barnet att få den hjälpen de behöver vid ett sjukdom eller annat. Därför säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: "Thalathatun harrama Allahu alaihim al-jannah." Subhanallah, vi har snackat om paradiset vid ett tillfälle här. Och då har vi nämnt vad är det för paradis och vad är det för egenskap den har. Tänk och föreställ dig en hadith som jag kommer ta nu som vi kommer koppla till föregående ämne. Och det är 3 typer av personer som Allah subhanahu wa ta'ala har förbjudit paradiset. Han har förbjudit paradiset för dem.
Den ena, det är den som förnekar Allah subhanahu wa ta'ala. Den andra, det är den som behandlar sina föräldrar illa eller dåligt. Och behandlandet av föräldrarna kommer vi till. Det är inte så att du ska hem till henne och bära mamman på axlarna och gå runt med henne i lägenheten och gå ut och handla med henne. Det är inte det. Vi kommer inshallah snart till. Så tre typer av personer. Thalathatun harramallahu alayhimul janna. Mudminul khamr. Förlåt, jag sa den som förnekar Allah. Det är en annan hadith som kommer snart. Mudminul khamr. Den som är alkoholist. Som är alkoholberoende. Som dör vid det tillståndet. Och den som behandlar sina föräldrar dåligt. Och den person som accepterar dåligheter över sin familj. Till exempel, jag accepterar att dåligheter. Jag ska inte gå igenom dåligheter, annars kommer ni och halshugga mig snart. Men dåligheter. Den man som accepterar dålighet över sin familj. Och dåligheter är alldeles för många, subhanallah. Så att, och så profeten Muhammad s.a.w. och här kommer nästa hadith. Alla unabbi'ukum bi akbaril kabair. Han säger, ska jag meddela er om de allra största synderna? Vad är det allra största synd som en människa kan begå? Sätta någon vid Allahs sida. Finns ingen annan synd. Absolut högsta synd som en människa kommer att kunna begå. Det är att sätta någon vid Allahs sida. Att sätta någon vid Allahs sida. Den person som sätter någon vid Allahs sida har begått en stor synd som Allah aldrig kan ge förlåtelse. Vad kommer därnäst? Att behandla föräldrarna på ett dåligt sätt. Att behandla föräldrarna på ett dåligt sätt. Och att säga någonting som är dåligt. Och det är det hadisen som ni kanske har fått. Så att föräldrarna, pappan och mamman, deras behandling, hur man kan hålla kontakt med dem, det är någonting som islam har kommit med för att belysa för var och en av människorna. När Allah subhanahu wa ta'ala ville berätta för människan om barnens rättigheter, så var det endast en enda vers. Endast i en enda vers i Koranen, kapitel 4, An-Nisa. Yusikum Allahu fi awladikum lidh-dhakari mithlu hazzil unsayayn. Vad gäller barnen, så var det endast en enda vers i hela Koranen. Allah subhanahu wa ta'ala beordrar er om era barn att ni ska testamentera för dem, eller skriva ett testamente. En pojke ska få dubbelt så mycket som en flicka. Så var det färdigt. Men går vi tillbaka till föräldrarna i kapitel 2. Där Allah subhanahu wa ta'ala tog avtalet av israeliterna. Allah subhanahu wa ta'ala säger: "Wa idh akhadha Allahu mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana." Då Allah subhanahu wa ta'ala tog avtalet över israeliterna. Vi sa innan vem israeliterna var. Israeliterna var de 12 stammarna som följde profeten Jakob alayhi salam. Profeten Jakob kallas för Israel. Israel. När ni läser i Koranen, ja bani Israel, då talar Allah subhanahu wa ta'ala till israeliterna. Vilka är de? De 12 stammarna som är barnbarn, eller som är barn till Jakob alayhi salam. Och en av dem är Yusuf och Benjamin. Det är två av dem. Är ni med? När Allah subhanahu wa ta'ala säger israeliterna, ja bani Israel, då är det Jakobs barn. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Då Allah tog avtalet över israeliterna att ni inte ska dyrka någon annan och att ni ska behandla föräldrarna väl. Det var ett. Två, kapitel 4. Och dyrka Allah, وَاعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Dyrka Allah och sätt inte någon vid hans sida och behandla föräldrarna väl. Det är nummer två. Nummer tre i kapitel Al-An'am, boskapet. Qalat, قُلْ تَعَالُوا أَتْلُ مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Säg, kom, ska jag berätta vad Allah har förbjudit för er att ni ska utföra. Att ni inte förnekar Allah och ni ska behandla föräldrarna väl. Det är den tredje. Den fjärde är det som vi började med. Att din herre har förut bestämt att du inte ska dyrka någon annan än honom. Och du ska behandla föräldrarna väl. I den femte i kapitel Al-Ankabut. Vers 8. Och det är exakt likadant. Men här tillkommer någonting. Om dina föräldrar kämpar emot dig. För att du ska förneka Allah subhanahu wa ta'ala. Så ska du inte lyssna på dem. Så när ska jag inte lyssna på mina föräldrar? Vid ett enda tillfälle. Vid ett enda tillfälle.
Vad betyder att inte lyssna på dem? Att inte utföra det de säger. Min mor säger till mig, Bilal, du ska förneka Allah. Jag säger till henne nej. Men samtidigt, om hon 2 minuter senare säger till mig, Bilal, du ska göra det här handlingen. Jag gör det med tystnad utan att öppna munnen. Så det enda saken som inte jag ska lyssna på min mor eller min far, om de ber mig att sätta någon vid Allahs sida. Eller förneka Allah. Eller inte följa profeten Muhammad s.a.w. De här sakerna, där går gränsen. Men vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Och behandla dem. Var som en god kamratskap med dem. Och ni vet vad en god kamratskap. En kamrat till dig är den kamraten eller kompisen som vet mest om dig. Som vet allt om dig. Som du verkligen öppnar ditt hjärta för. Som du berättar allt om. Det är en kamrat. Och du ska behandla dina föräldrar som dina kamrater. Du ska anta dem som kamrater, som kompisar. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger i surat Al-Ahqaf: وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَلِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا. Och vi har beordrat människan att ta väl hand om sina föräldrar. Ens moder hade varit havande med honom mot sin vilja. Om kvinnan hade valt eller hade kunnat välja att få ett barn utan att vara havande, så hade hon gjort det. Men det kan hon inte, det är det enda sättet. Därför säger Allah subhanahu wa ta'ala: وَوَضَعَتْهُ كُرْهَا. När en kvinna lägger ut sitt barn och kryster ut barnet, det är mot hennes vilja, det gör ont. Men som jag sa innan, det skapar henne glädje, subhanallah. Så den här kvinnan som där var och en av oss har varit, det har varit min sovplats under 9 månader. 9 månader var min sovplats. När jag föddes så var åt jag från hennes bröst. Från hennes eget bröst. När jag mådde dåligt, vem är det som tog hand om mig? Det är mamman. Subhanallah. När inte jag kunde äta om kvällarna, vem är det som blir ledsen? Det är min mamma. När jag blir sjuk, vem var det som var uppe? Det är min mamma. När jag var sjuk, när jag var dålig. Om jag hade hamnat på sjukhuset, vem är det som hade sovit hos mig? Det är min egen mor. Därför säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, då det kom en följeslagare till honom och sa till honom: "Å Allah sände bud, vem av människorna har mest rättighet eller har det mesta rättigheten att jag ska vara som bäst mot?" Så sa profeten sallallahu alaihi wasallam: "Din mor." Så sa han: "Vem där näst?" Så sa han: "Din mor." Så sa han: "Vem där näst?" Så sa han: "Din mor." 3 gånger moden, och den fjärde var din pappa. Och det är inte konstigt, inte för att ni är systrar som jag säger detta. Allah subhanahu wa ta'ala är mitt vittne. Nej. Men för att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vill belysa detta för oss. Att det är mamman som har varit havande. Det är hon som har krystat ut barnet. Det är hon som har varit uppe med barnet om nätterna. Subhanallah. Det är mamman hela tiden. Så förtjänar hon att hon blir behandlad på det sättet när hon åldras eller blir gammal? Förtjänas hon att man inte lyssnar på henne? Förtjänas hon att man inte lyder henne? Förtjänar hon att man inte lyssnar på vad hon gör eller vad hon säger, eller att kolla läget med henne, eller att ringa till henne och fråga henne om hon behöver hjälp? Och allt detta är hur man behandlar sina egna föräldrar. Man måste verkligen se till att lära sig vad ens mamma har för värde. För att var och en av oss kanske idag, antingen är man en son eller en dotter, i det några år så är man själv. Har man varit en son så är man en pappa. Har man varit en dotter så är man en mamma. Och ha klart för er vad profeten Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, han säger ett uttalande. Han säger ett uttalande att nu ska vi se, vad var det jag höll på att säga. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam säger att när han säger ett uttalande om just det här föräldrarna. Den enda sättet som man kan ersätta pappan, det enda metoden, finns ingen annan sätt. Det är om jag finner min egen far som en fånge, som en slav hos någon, och jag köper honom och låter honom vara fri. Det är det enda sättet som jag har ersatt min egen far, vad jag är skyldig honom. Men modern då? Finns absolut ingenting i hela världen som kan ersätta mamman. Så mitt behandlingssätt till min mamma, hur jag tittar mot mamma, hur mina blickar betyder väldigt mycket. Mina ord. Varenda bokstav jag uttalar så är det väldigt viktigt.
Så nu har vi snackat lite mer om mamman, pappan som har kämpat i våra länder. Om man ska utgå från våra länder. Vem är det som fixar försörjning till familjen? Det är pappa. Vem är det som köper allt till hemmet? Det är pappan. Vem är det som ser till och bekymrar sig om pojkarna blir lite äldre? Det är pappan. Så pappan förtjänar minst lika mycket. Minst lika mycket, subhanallah, av föräldrarna. Men vad är det som händer? Det som händer är att man kommer upp till åldern. Man blir vuxen. 15, 16, 17 år. Helt plötsligt. Så vad säger man? Ja, jag är inte i behov av mina föräldrar längre. Jag är vuxen. Jag klarar mig själv. Subhanallah. Vem har sagt att du klarar dig själv? Wallahi, du klarar inte dig själv överhuvudtaget. Egentligen och i grund och botten. Det enda som du kan verkligen klara dig själv. Det är att du kan kanske klä dina kläder på dig själv. Och inget annat. Våra ungdomar, jag vet inte, det jag säger nu kanske ni känner igen det från era syskon. För att jag tror inte ni har barn i det ålder som jag talar om. Har barn i 17, 18, det är ingen som har det. Men kanske ni har syskon som är vid det åldern, 17 till 21, 22. Då vet man, subhanallah, hur de behandlar sina föräldrar. Och på vilket sätt, hur en pojke tittar snett på sin far. Han tittar snett på den metoden är att han vill nästan uppfostra sin egen far eller ge honom en läxa eller skrämma honom med sina ögon bara för att han har fått lite skäggväxt, så tror han att han är vuxen. Men vid Allah, om han blir bemött av en hund utanför, wallahi, han kanske kissar på sig, subhanallah. Men vad är det han gör? Han säger till sin mor dåliga ord, han säger till sin far saker och ting som inte alls stämmer överens. Och det är inte nog med detta, tänk och föreställ er att en mor ringde till mig för 6 veckor sedan. Vid Allah, 5 eller 6 veckor tillbaka, ringde en mamma till mig. Och hon sa till mig, åh Bilal, jag behöver hjälp. Så sa, vad är det för hjälp du behöver? Hon sa, vid Allah, och så började hon gråta. Vid Allah, min son, han är 19 år. Han har slagit på mig flera gånger. Och nu har han skadat mig under ögat, sa hon. Så jag tänkte, subhanallah, jag bara tänkte, la ilaha illallah, sa till henne. Är han påverkad av alkohol? Nej. Är han påverkad av narkotika? Inte vad jag vet, sa hon. Varför gör han det? Jag vet inte, sa hon. Subhanallah. Så sa till henne, det enda du kan göra, kasta ut honom. Kasta ut honom till hundarna utanför. För att en son som behandlar sin mor och sin far på det här sättet, wallahi, förtjänar inget annat än bli kastat ut till hundarna. Och det är bara det är vad man brukar höra här. Jag har även sett, subhanallah, med mina egna ögon en son som knuffade sin far som var gammal. Subhanallah. Men de här människorna har klart för er, wallahi, har klart för er. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger att det enda straffet, eller bland de straffen som Allah subhanahu wa ta'ala kommer att låta människorna få uppleva i denna jord, på denna jordklotet, det är uququl walidain, att behandla föräldrarna väl. Så ha klart var en som lyssnar, som ser, som är framför mig, som hör mina ord idag. Så som du behandlar dina föräldrar nu, kommer dina barn att behandla dig. Och det var profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hade lovat oss. Så som du behandlar din mor, kommer dina barn att behandla dig. Så som du behandlar din far, kommer din far att behandla dig, eller kommer din son att behandla dig. Det är någonting som vi är nästan säkra, subhanallah. När Allah subhanahu wa ta'ala vill påminna människan om deras rättigheter, så nämner han det i 7 olika verser i Koranen. För deras rättighet har någonting stort. Vem är det som verkligen har varit orolig för mig som en son? Det är min egen far. Även om jag ser min far som en jobbig person. Jag går ut med mina kompisar. Klockan är 21.00 och det är mörkt ute. Pappa ringer. En halvtimme senare ringer pappa igen. En timme senare skickar han ett sms. Jag blir trött på pappa. Vad är det för människa som bara gnäller på mig? Men jag som en 16, 17, 18, 19, 21-årig vet absolut inte om att den här pappan, han är orolig för mig. Den här pappan, han är verkligen hamnat i panik för min skull. Det tänker inte jag på. Eller när jag blir lite äldre. Jag passerar 21-22 års ålder. Och så helt plötsligt. Jag har inte varit dålig mot mina föräldrar. Men jag har inte varit dålig mot mina föräldrar.
Men jag har inte varit den absolut bästa personen. Jag har varit ute, jag har inte brytt mig, jag har inte kommit hem i tid. De har varit lite oroliga. Och så helt plötsligt börjar jag lyckas som en människa. Jag får framgång. Det går väl för mig. Det går väl för mig. Både i arbetet, på arbetsplatsen, jag gifter mig, skaffar mig barn. Och allting är lyckligt. Kan inte jag sitta egentligen under 2 minuters tid? Eller under en halvtimmes tid? Eller under en förmiddag och fundera? Vad är det som gav mig all den här framgången? Och om jag funderar riktigt ordentligt så kommer jag fram på automatiken att det är på grund av min far och min mor. Jag var ute med mina kompisar. De var oroliga. Vad gjorde de när de var oroliga för mig när jag var ute? Dua. De satt och gjorde dua. Min son är ute. Jag är orolig är hemma och gör dua till Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kommer inte att låta det gå förviso för ingenting. Det kommer att ge frukt. Jag är ute och har inte hört av mig som en syster. Slutat skolan 4. Helt plötsligt bestämmer jag mig att jag ska gå till Karina. Och Karina har fest och vi ska sitta där och festa. Och festen tar slut 22 eller 23. Jag har mobilen i jackfickan. Jag lyssnar inte på att mobilen... Jag hör inte att mobilen ringer. Hör inte att mamma har försökt skicka 10 sms till mig. Hon är orolig. Hon sitter och gör dua för mig. Åh Allah, rädda henne. Åh Allah, låt henne få komma hem i fullkomlig tillstånd. Åh Allah, låt inte henne komma till skada. Åh Allah, var till hjälp till henne. Åh Allah, skicka någon som kan hjälpa henne om hon är behov av ett sådant tillfälle. Hon sitter och gör dua till mig. Till mig eller till dig eller till barnet. Så helt plötsligt kommer man hem. Wallahi, mamma, jag har inte hört. Okej, har du inte hört? Visste du inte om? Kunde inte du kommunicera med din egen mamma? Mamma, det var ett misstag. Alhamdulillah, hon har gjort dua för dig. Allt detta kan ge oss framgång om vi gör det utan att vi menar. Man tänker om man gör detta medvetet. Och ens föräldrar gör dua mot en. Och när jag säger gör dua, att de ber Allah subhanahu wa ta'ala att förbanna en. Eller att det inte ska gå bra för en. Eller att man inte ska lyckas. Och speciellt om det är en pappa. Som profeten Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam säger subhanallah. Att dua från en pappa kommer aldrig att tillbaka kastas. Dua al-walid mustajab. Så säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Helt plötsligt har vi hoppat över modern och nu snackar vi om pappan. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger pappans åkalla kommer aldrig att tillbaka kastas. Så tänk och föreställ dig att din pappa gör dua för dig. Då kommer det säkert att ge börda, det kommer säkert att ge frukt. Men du vet inte när i livet det kommer att göra det. Du vet inte när i livet. Därför måste vi behandla dem på rätt sätt. Och sen för det första så gör jag det för att göra Allah nöjd. När jag behandlar föräldrarna väl så gör jag Allah subhanahu wa ta'ala nöjd. För det andra, om de är nöjda så gör de dua för mig så får jag nytta av det. För det tredje, om jag behandlar dem väl så kommer mina barn att behandla mig väl när jag blir gammal, subhanallah. De kommer inte skicka mig till ålderdomshem. Ålderdomshem här i Sverige är ett hem för dem som inte deras barn kan ta hand om dem egentligen. Eller de klarar sig inte i sitt eget hem. Men mina systrar, mina bröder, ålderdomshem i våra länder är för dem som inte har någon släktskap, inte har några barn, inte har några anhöriga som kan ta hand om en. Vem är det som ska ta hand om en när man blir gammal? Det är ens egen dotter eller ens egen pojke som ska se till att ta hand om dem. Om du gör det så kommer dina barn att ta hand om dig. Så jag gör detta, jag säger det en gång till. Jag tar hand om mina föräldrar och hjälper dem. Och ödmjukt behandlar dem för att Allah ska vara nöjd. Och det är det viktigaste. För att Allah ska vara nöjd. För det andra, för att jag ska få den hjälpen tillbaka som en pappa eller mamma i framtiden. Det är för det tredje för att de ska göra dua för mig. Vid Allah, jag säger vid Allah. Jag vet en som säger det enda som ger mig lycka i livet och framgång i livet, det är min mor. Varenda gång han ska göra någonting. Han har gjort 3 mattetentor. Han säger vid Allah, jag har inte gjort annat än bara varit närvarande och lyssnat på föreläsaren. 3 mattetentor. Diskret matematik och matte F. Och så linjär algebra. Säger han, vid Allah, jag har bara lyssnat på föreläsarna. Och så innan
testet innan tentamen så ringde jag och var en halvtimme hos min mamma och så ringde jag henne innan jag gick in i salen och gjorde dua för mig och jag lyckades. Subhanallah. Ingen vet om hon är verkligen nöjd med en. Wallahi, det kan öppna sig framgångar som aldrig förr. Som aldrig förr. Så vår religion, mina systrar, det är inte bara att tillbe 5 gånger om dagen. Om jag tillber 5 gånger om dagen, men jag gör inte bra saker som bevisar och belyser den här religionen. Jag är muslim, jag är troende, jag är praktiserande. Bönen är bevis att jag är troende. Men vad är det som bevisar det mer? Det är mitt sättet som jag behandlar andra. Sättet som jag behandlar mina föräldrar, subhanallah. En av ungdomarna skäller ut sin mor i en klädesbutik där jag jobbar. Och ber henne hålla käften på klar, enkel, ren svenska. En kvinna som har hijab. Och jag sa det innan, jag vet inte när jag har sagt det. Och jag säger vid Allah. Och även om det blir inspelat, jag bryr mig inte. Och även om polisen skulle ta mig. Wallahi, jag bryr mig inte. Hade inte jag bara hållit mig själv. Så hade jag bankat honom. Det kostar mig 6 månaders fängelse. Wallahi, det spelar ingen roll. Hans mamma håller på att betala. Där jag jobbar. Och så, eller han håller på att betala och så hans mamma vill hjälpa till. Jag vet inte vad hon vill av honom. Så helt plötsligt så säger han, kan inte du hålla käften, säger han till sin egen mor. Subhanallah. Jag bara tittade på honom. Jag tittade på Allah, jag höll mig själv. Annars hade jag kunnat banka honom i huvudet. För att om man inte har respekt för sin egen mamma. Ärligt. Tror ni, om ni hade suttit där eller sett den här personen. Tror ni att han kommer ha respekt för er? Omöjligt. Omöjligt. Och min mamma brukar alltid säga, det är ingen hadis, det är hadis från min egen mamma. Så det är min mamma som berättade. Hon säger, den som inte har respekt för sina föräldrar har inte respekt för någon. Och det är rätt. Om man inte kan respektera ens egna föräldrar. Vem är det som har bytt blöja på mig? Man äcklas av sig själv, subhanallah. En av oss äcklas av sig själv. Om man snyter sig eller om man går och utför sina behov i toaletten. Vem är det som har tagit hand om mig medan jag var liten? En gång till, vem är det som har varit uppe om nätterna? Vem är det som har sprungit till sjukhuset med mig? Till dagis, när jag var liten. Till skola, fram och tillbaka. Det är min egen mor, min egen far. Ska jag behandla dem på det här sättet? Och vikten av föräldrarna är väldigt viktig. Profeten Muhammad s.a.w. säger i en hadisen från Ibn Mas'ud. Då det kom en man. Då Ibn Mas'ud själv säger till profeten Muhammad s.a.w. Vad är det bästa handlingen som Allah s.w.t. älskar? Vad skulle Allah sändebud säga? Skulle han säga tawhid? Skulle han säga salat? Vad skulle han säga? Om man tar det i ordning. Utan tveka så var det föräldrarna som nummer 2. Profeten Muhammad s.a.w. säger som nummer 1. Det bästa som Allah s.w.t. älskar av handlingarna. Att be i tid. As-salatu ala waqtiha. Att be i tid. Och inte försena sina böner. Vad kommer det näst? Och att behandla föräldrarna väl. Subhanallah. Att behandla föräldrarna väl. Och sen, vad är det näst Allahs sändebud? Att sträva för Allah subhanahu wa ta'ala skull. Alla som säger, jag måste sträva och hit och dit, jag måste kämpa för Allahs skull, jag måste dö som martyr. Wallahi, det finns bättre nivå. Istället för att gå ut och kriga, det finns bättre nivå. Börja där. Om inte du kan behandla dina föräldrar väl, så kommer du aldrig lyckas på den tredje nivån. Det är omöjligt. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam fick en man som skulle följa med honom ut i striden. Och han sa till honom, Allah sändebud, jag vill följa med dig och sträva för Allah subhanahu wa ta'ala skull. Vad sa profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lever någon av dina föräldrar? Så sa han, ja, min mamma lever. Så sa han till mannen, gå och sträva hos henne. Fafiha fajahid. Så gå och börja kämpa hos henne. Med andra ord, om du lyckas att ta hand om din egen mamma. Och hjälpa henne. Och ta hand om henne. Så kommer du verkligen att lyckas med nästa. Om vi stannar lite grann här. Varför säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam detta? För att jag som en 16-17-årig pojke eller flicka. Kanske kan vara som en kamratskap med min mamma. Som flicka med min pappa som en pojke. Och då är det inga problem. Pappa och mamma, de är fortfarande vid deras sinne. Den är 100%
perfekt. Det är inte dåligt, de har inte blivit senila, de är inte jobbiga. De har inte gått tillbaka till det sämsta ålder. Sämsta ålder då en person inte kan hålla sitt urin eller behöver hjälp och kanske har en blöja på sig. Allt detta är enkelt. Som en 16, 17, 18, 19, 22-åring kanske det är enkelt att vara med sina föräldrar. Men om man har en mamma eller en pappa som är gammal, som inte klarar sig själv, som är senil, som man bor med henne, som hon helt plötsligt när det är minus 5 grader eller 15 grader ute säger till dig, ut, eller upp och öppna alla fönster. Hon tycker det är varmt, in i lägenheten. Och så upp och öppna alla fönster. Nu ska du som en person som fruktar Allah subhanahu wa ta'ala, som lyder Allah subhanahu wa ta'ala, som följer Allah subhanahu wa ta'ala, kunna behandla situationen på ett förståndigt sätt. Ett sätt som du kan göra henne nöjd samtidigt som du inte ska låta kylen komma in. Du kan gå upp och börja öppna till henne. Så kan du gå tillbaks och säga vad det är vatten du vill. Till exempel, du öppnar ena fönstret. Hon säger öppna alla fönster. Du öppnar ena fönstret och spring till köket och hämtar vatten till henne. Säg vad det är vatten du vill ha. Alltså, man får kringgå situationen för att hon är senil. Hon har sagt någonting. Hon har glömt vad hon har sagt. Så det är därför Allah subhanahu wa ta'ala vill att vi ska sträva och kämpa. Som jag sa, om jag tar hand om min mamma som egentligen inte behöver hjälp överhuvudtaget. Vad är det? Hur ska jag behandla dem? Det är genom att säga goda ord och inte lyfta upp blicken. Inte lyfta upp blicken. Subhanallah. Abu Huraira. Han vågade aldrig. Ni vet vem Abu Huraira är. Han var med profeten Muhammad s.a.w. Det är han som har berättat de mesta 5172 hadiser. Abu Huraira. Han säger jag vågar aldrig äta med min mamma på samma tallrik. Han vågade inte. Va? Skulle hon äta upp honom? Nej. Han var rädd att hennes ögon skulle falla på en bit av maten. Där hans hand tar den. Innan hon hinner ta den. Så hade han behandlat henne på ett dåligt sätt utan att han visste om det. Han satte mat till henne. Och tog fram maten. Och han lät henne äta. När hon har ätit sig färdigt och ätit sig mätt. Så börjar han äta efteråt. Subhanallah. Kolla vilken behandling. Kolla vilken behandling han gjorde. När han gick hemifrån så stod han utanför dörren. Och så hälsade han på sin mor. Och så gjorde han dua till henne. Och så gjorde hon dua till honom på väg tillbaka. Och så gick han. Och när han kom hem så gjorde han exakt likadan. Och vi snackar inte om en senil person fortfarande. Vi snackar inte om en senil person. Abu Huraira, när han kom till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gråtandes. Kom han till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Varför? För att hans egen mamma hade sagt någonting dåligt om profeten. Han kom till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och grät. För vem? Nu i detta tillståndet han grät. Men han grät inte för mammans skull. Han grät för profetens skull. Kärleken till profeten. Han grät för profetens skull. Och så trodde han. När profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam lyfte upp sina händer, han sa khalas, min mamma är död. Är ni med? Han gick till profeten sallallahu alaihi wasallam gråtandes. Varför? För att hans mamma hade sagt någonting dåligt om profeten. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa till honom, sätt dig. Han satte sig. Okej? Så lyfte profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hans händer. Och så vad tänkte Abu Huraira själv? Min mamma är slut. Alltså profeten kommer göra dua mot henne och hon kommer att dö. Hon kommer att försvinna. Så lyfte profeten Muhammad s.a.w. hans händer och sa Allahumma hdi umma. Alltså, o Allah, vägled hans mamma. Och så gick han bara tillbaks hem. Han skulle knacka på dörren. Så sa hon till honom, håll dig utanför. Ni vet, gamla hus, det var inte så som det är nu att man har duschrum och allt möjligt. Och man har ett annat rum mellan duschrum, man kan torka sig i det innan man kom ut. Hon säger, håll dig utanför. Sen när hon kom ut sen. Så sa hon, jag har duschat och vill tillträda islam. Han gick från henne. Vad är det han har gjort? Klaga till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam att hon har sagt något dåligt om honom. Gick till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han gjorde dua till henne. Ezabaddak. Naam, hon majo. Så nu, första gången grät han för profetens skull. Andra gången grät han för mammans skull. Vem av oss, det var det jag vill komma fram till. Vem av oss hade verkligen gråtit en enda gång i glädje för sin egen mor. Att hon har gjort någonting bra. Eller att hon har lyckats med någonting bra. Eller jag har gjort någonting bra där jag fick tårar i ögonen för min egen mammas skull.
Det är dags kanske att göra det. Det är dags att tänka. Profeten Muhammad s.a.w. han säger rida rabb fi rida al-walid. Om pappan, innebörden av det, om pappan är nöjd, så är ett resultat av det att Allah subhanahu wa ta'ala är nöjd med en. Så det är viktigt, mina systrar, att kämpa och sträva efter att få din egen pappa att vara nöjd med dig. Wallahi, det är väldigt viktigt. Är din pappa nöjd med dig, så kommer Allah subhanahu wa ta'ala att vara nöjd med dig. Är din pappa inte nöjd med dig enligt hadisen, så kommer Allah subhanahu wa ta'ala inte att vara nöjd med dig. Och det är på automatiken. En hadis som de flesta av oss som kan arabiska känna till. Al-jannatu tahta aqdam al-ummahat. Paradiset finns under mammas fötter. Det är en hadis som är falsk. En hadis som är falsk till 100%. Den är inte autentisk. Men däremot så finns det ett annat uttalande. Där profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kommer till honom, och det är Muawiya som berättar detta. Muawiya. Det kom en man skulle sträva med profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han säger, låt mig få sträva med dig. Så sa han, lever din mor? Så sa han, ja. Så sa han, gå tillbaks till henne. Vid närheten av hennes fötter finner du paradiset. Vad betyder det? Om min mamma sitter någonstans och jag gräver en halv meter framför mamman, kommer jag se paradiset under till? Nej, vid närheten av din mammas fötter finner du paradiset. Alltså om du går ner till den nivån att du är väldigt nära henne, hjälper till henne, utför hennes behov precis så som hon vill, så kommer du att vara väldigt nära paradiset så som han beskrev det. Men den andra hadisen är inte autentisk. Subhanallah, en annan hadis som påminner oss om just detta. När profeten Muhammad s.a.w. under Ramadan, har ni säkert hört talas om den hadisen. Han går upp till minbar. Efter första steget, vad säger han? Amin. Så går han andra steget, vad säger han? Amin. Så går han tredje steget, och så säger han, amin. Följeslagarna blir lite förvånade. Vad är det med profeten? Han går tre stycken trappsteg, alltså till minbar. Så säger han, amin, amin, amin. Så när han var färdig, så frågar han honom, Allahs sändebud, när du gick upp så sa du amin tre gånger. Varför? Så sa han, Jibril kom till mig. Och så sa han, jag kommer göra dua och du ska säga amin, Muhammad. Vem är det som gjorde dua? Jibril alayhi salam. Och vem var det som sa amin? Profeten Muhammad sallallahu alayhi salam. Så sa han, må den, lyssna nu vad han sa, må den som får uppleva månaden Ramadan, och månaden Ramadan tar slut och personen har inte fått förlåtelse från Allah, förgöras, var borta. Säg amin. Profeten Muhammad s.a.w. han sa amin. Så nummer två, vad sa profeten Muhammad s.a.w. Jibril? Må den som har en eller bägge sina föräldrar vid livet och de inte låter honom komma in till paradiset, må den förgöras. Säg amin. Så sa han amin. Må den som har en eller bägge av sina föräldrar vid livet och de är inte orsaken till att man tillträder paradiset. Med andra ord, mina systrar, om våra föräldrar lever och jag vill tillträda paradiset, så paradisporten finner man hemma. Man går hem till sina föräldrar och man ser, man öppnar en ny sida, man öppnar en ny bok. Wallahi, oavsett vilken människa man är, man går till sin mamma och man går till sin pappa. Och vid Allah, det finns ingen annan i hela jordklotet som lever idag, som kan ge dig förlåtelse efter nästan 2 minuter, så som din far och din mor. Bara att du visar att du verkligen vill på riktigt. Du går till dem och säger, från och med nu så vill jag verkligen öppna en ny sida. Jag vill vara den du vill av mig. Jag vill vara den som lyder Allah genom att följa och lyda det du vill. Subhanallah. Och så kommer du säga, wallahi, gör det för Allah subhanahu wa ta'ala skull, uppriktigt med ikhlas från hjärtat. Och gör det, och öppna en ny sida och kolla på ditt liv om 2 veckor eller om en månad eller om 3 månader. Kolla hur ditt liv kommer att ändras. De som inte kan klara sig i skolorna, se hur du behandlar dina föräldrar. Och som jag sa innan, behandlandet betyder inte att du ska tvätta av mamma 2 gånger om dagen. Eller bära på dina föräldrar vid axeln och gå runt. För att när Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, han var i Mekka,
så såg han en från Jemen. Han gick och bar på sin egen mamma på sina axlar. Han gick och bar på sin egen mamma på sina axlar. Och så gjorde han tawaf runt om Kaaba. Så sa han till mannen från Jemen. Sa han till Abdullah ibn Umar. Tror du att jag har gett tillbaka hennes rättighet? Tror du att jag hade gett tillbaka hennes rättighet? Vet du vad Abdullah ibn Umar sa? Nej. Inte ens en liten andel av den verken hon fick när hon födde dig. Vi har inte påbörjat blöjan och vi har inte påbörjat uppfostringen och förkylningar och sjukdomar och feber om nätterna och kräkandet och tvättandet och körandet fram och tillbaka och hämtandet från skolan och lämnandet till skolan. Vi bara tänker fortfarande på födelsen. Han sa inte ens en liten andel av den verken hon fick när hon krystade ut dig. Subhanallah. En annan sak, subhanallah, om man hamnar i knipa, vad är det som kan få mig att räddas? Det är bland annat mitt beteende mot mina föräldrar. Ni känner säkert till hadisen från profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det är tre stycken religiösa människor. Salasat och rat. Alltså tre religiösa människor som vänder sig till en grotta. Och grottan stänger in sig med en sten. Känner ni igen hadisen? Ni känner igen hadisen. När grottan stängdes med en sten, de kunde inte komma ut. Varför stod de? Khalas, ut härifrån kommer inte vi att komma ut. Det enda hjälpen att vi åkallar Allah subhanahu wa ta'ala med våra goda handlingar. Okej? Okay? Med våra goda handlingar. Så den ena av dem, utan att gå igenom alla tre, den ena av dem, han åkallade Allah subhanahu wa ta'ala. O Allah, du vet och känner till att jag hade två föräldrar som var gamla, som var vid liv. Och jag har små barn och jag brukar mjölka varenda natt, alltså om nätterna, så mjölkade jag. Och ingen annan får dricka före mina föräldrar. Och detta har gjorts som uppriktigt enbart för din skull, o Allah. Och du kommer ihåg den dagen, han sa det, du kommer ihåg den dagen. När jag mjölkade så kom jag hem till dem, då hade de somnat till. Och jag stod och väntade vid deras huvud, alltså i närheten av dem. Hela natten, medan mina barn skrek och min fru tog hand om barnen och försökte få tyst på barnen. Och jag vill inte ge någon annan att dricka före dem. Hade jag gjort denna handlingen enbart för din skull, så hjälp oss ut härifrån. Så stenet flyttades på sig. Subhanallah. En handling som man gör enbart för Allah subhanahu wa ta'ala. Och vem är inblandad? Föräldrarna. Därför säger Umar ibn al-Khattab, فَلْيَكُنْ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِنْكُمْ خَبِيَةُ عَمَلٍ. Låt var en av er ha en gömd handling. En gömd handling. Till exempel, jag sa bara ett exempel. Du har hittat en plånbok ut på stan. I plånboken finns 25 000 kronor och en guld halsband. Vad som helst, en väska. Med lite pengar och lite guld och lite allt möjligt. Ingen människa i hela världen har sett att du har hittat plånboken. Men du är uppriktigt för Allah subhanahu wa ta'alas skull. Söker upp dess ägare eller går till polisen och lämnar det. Det är en dold handling som du har. Ingen annan känner till det. Använd inte den. Göm den. Den gången du har behov av hjälp, ta fram den som ett argument till Allah subhanahu wa ta'ala. Du kan säga till Allah, när du ska ta körkortet om det är det viktigaste. När din man har varit ute länge och ingen vet vad han är, så kan du ta fram det här argumentet och säga till Allah, o Allah, om du vet om att jag har gjort den här handlingen enbart för din skull och du vet om att jag har gjort det uppriktigt för dig, så hjälp mig genom att låta mig klara körkortet eller få tillbaka min man eller klara mig på teoritentan, eller Allah subhanahu wa ta'ala vet bäst. Så att var och en av oss bör göra det. Varför ska vi ta hand om våra föräldrar för det andra? Om vi vill leva länge och leva lyckliga, så bör vi ta hand om våra föräldrar. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger: "Man sarrahu an yubsat alayhi rizqahu wa yu'nas fi atharihi falyasil rahimah." Den som vill lyckligt få god försörjning från Allah subhanahu wa ta'ala ska hålla sitt familjeband. Och vem är den första i familjebandet? Utan tveka. Föräldrarna. Utan tveka föräldrarna. Om jag håller kontakt med min faster och min moster, jag hoppar över min egen mamma, då har jag begått någonting som är jättefel. Så ska jag hålla familjebandet, så måste jag börja med mamma och pappa.
Om min pappa är död, vad kan jag göra? Då kan jag besöka min pappas bästa kompisar. Det var profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger ett uttalande: "Inna min abarril birri an yasila rajula widda abi." Utav den högsta fromheten är att en man besöker sin pappas bästa kompisar. Så gör man det så kan man inshallah få belöning från Allah subhanahu wa ta'ala. Om mina bägge föräldrar är döda, jag är x antal år, jag lever här i Sverige, jag har en syster som är 22 år, min mamma och pappa de dog för länge sedan och jag hade inte hunnit vara med dem och jag kan inte ta hand om dem för att de finns inte. Vad kan jag göra för att jag vill gärna gottgöra det så mycket som möjligt? Okej, okay? Jag kan göra dua för dem. Jag kan se om mina föräldrar har gjort hajj, har de inte det, skicka någon som kan göra hajj åt dem. För deras bekostnad. Jag kan betala allmosa för deras skull. Jag kan göra det. Jag kan till exempel läsa Koranen och skänka dess belöning till dem. Är ni med? Läsa Koranen själv och skänka dess belöning till dem. Så det finns många olika andelar. Gå till exempel, de bygger moskén i Sverige. Så går jag och betalar 500 kronor för mammas kostnad till exempel. Hon är död. Det här är allmosa. Jag lägger den här sadaqa för min mammas skull. Och så vidare. Då får jag belöning. Så som min mamma får belöning. Och en person enligt profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam: "Inna rajula la yartafi'u fil jannah fa yaqul anna li hadha fa yuqal hadha bi istighfari waladuka lak." En person får högre och högre grader i paradiset. Till slut så säger han: "Vad kan detta bero på? Vad är detta? Varför får jag det bättre och bättre och bättre i paradiset?" Så vad säger änglarna till personen? Eller till mannen i paradiset? Han säger: "Detta på grund av att ditt barn gör istighfar för din skuld." Alltså han gör dua och ber Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse för din egen skuld. Och vi känner till hadisen där profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam säger ett uttalande: "Yamut ibn Adam och yanqati' amaluhu illa min salas." Adams ärtlingar dör och deras handlingar avbryter utom genom tre saker. Vilka är de? Det är ett rättfärdigt barn som åkallar Allah subhanahu wa ta'ala för en subhanallah. Så att om vi verkligen vill gottgöra det, så måste vi göra dua för våra föräldrar alltid. Imam Ahmad, det är ingen hadis. Men Imam Ahmad, han säger att det är ens skyldighet att göra dua till sina föräldrar. Eller till Allah subhanahu wa ta'ala för sina föräldrar. För varenda sujud. Varenda gång du går ner i sujud, så är det din skyldighet att göra dua för dina föräldrar. Subhanallah. Och det var Allah subhanahu wa ta'ala lärde oss. Vad är det? Allah vill påminna oss: "وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." O Allah, var barmhärtig mot dem så som de uppfostrade mig och tog hand om mig när jag var liten. Så att mina systrar, att tala om föräldrar, det är ingenting litet. Vi bör verkligen ta hand om dem. Ta hand om dem om de är sjuka. Ta hand om dem om inte de klarar sig själva. Ta hand om dem om inte de kan laga sin mat själva. Bor de själva, jag kan ringa. Jag ska inshallah sammanfatta det. Bor de själva så kan jag ringa i alla fall minst två gånger om dagen. Jag säger minst två gånger om dagen. Du bor själv, du har din egen familj, visst. Men om du ringer två gånger om dagen och du besöker henne minst två gånger i veckan. Du går med en present till din mamma varenda gång. Ska din mamma resa iväg, ge henne lite pengar. Men hon har ju massor med pengar. Det är hon som bör ge mig pengar. Oavsett hur mycket pengar hon har. Om du sätter en 500 kronor i hennes hand, wallahi, hon kommer uppskatta det. Hon kommer göra dua för dig. Och speciellt alltså, att hon ser att du bryr dig om henne. Det är inte pengarna. Pengarna kommer du att få tillbaka. Du kommer ärva henne igen. Så pengarna får du tillbaka igen. Så att ring henne, kolla läget med henne. Kom med presenter till henne. Laga mat. Försök alltså, gå med maten till henne. Eller gå hem till henne och laga maten hemma hos henne. Hon kommer uppskatta det. Hon kommer se det som stort. Säg till henne om det är okej att du sover över hos henne en natt.
Be din man om tillstånd. Säg till din man, kan jag få vara hos min mamma den här natten? Eller hos min pappa. Hjälpa dem dammsuga hemmet. För att de säkert är behov av hjälp. De har blivit gamla. De kan inte dammsuga. De kan inte städa som de bör göra. Så gör du det en gång i veckan. Och om ni är flera systrar till exempel. Eller flera bröder. Så kan man göra det i samband från att många gör det. På så sätt så kanske inte du behöver göra det en gång i veckan. Eller en gång i månaden. Det kanske blir en gång var sjätte vecka. Så att när du går till dem. Säg aldrig upp till dem. Försök inte visa att du är trött. Om de är sjuka så försök behandla dem. Ta väl hand om dem. För att du har ingen annan. Och kom ihåg, jag säger det, kom ihåg. Så som du behandlar dem kommer dina barn att behandla dig. Så som du behandlar dem kommer dina barn att behandla dig. Inshallah, jag ska försöka sammanfatta det. Som jag sa, det var att ta väl hand om föräldrarna. Så, och det här gör inte vi för att vi vill vara snälla. Och det är viktigt. Här är en viktig punkt. Jag gör inte detta för att jag ska visa min mor eller min far att jag är snäll. Jag gör det för att det är deras rättighet över mig. Det är min skyldighet. Jag gör inte detta för att vara snäll. Jag gör detta för att det är min egen skyldighet, som det heter. Min egen skyldighet gentemot mina föräldrar. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger: "Kullu dhunubi yu'akhiru Allah minha ma sha'a ila yawm al-qiyamah illa 'uquq al-walidayn." Vartenda synd kan Allah subhanahu wa ta'ala försena straffet. Lyssna vad han säger. Vartenda synd kan Allah subhanahu wa ta'ala det är inte säkert. Vartenda synd kan Allah subhanahu wa ta'ala försena straffet till domedagen utom den som behandlar sina föräldrar på ett dåligt sätt. Straffet kommer att vara i detta liv, säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, för inna Allah yu'ajjilu sahibaha fil hayatid dunya qabla al-mamat. Innan man dör kommer man att få uppleva straffet av ens behandling till föräldrarna. Av ens behandling till sina föräldrar. Så det är väldigt viktigt, mina systrar, att göra det. Att behandla dem på ett fint sätt betyder att ödmjukhet hjälper dem. Och aldrig visa att du är trött. Visa aldrig din mor. För att den gången hon har hjälpt dig när du var liten, wallahi, hon gjorde det med glädje. Hon gjorde det med glädje. Hon gav dig allt hon hade och all sin tid. Struntade i sin egen man, vilken är din egen pappa. Struntade i alltihopa. Hon kanske till och med var en familjebröllop som inte hon gick dit på grund av att du är sjuk. På grund av att hon ska ta hand om dig. På grund av att du inte mår bra. På grund av att du var på sjukhuset. Så att gör det och gå tillbaks till Allah. Och så för det andra, så kom ihåg. Så som du behandlar dina föräldrar kommer dina egna barn att behandla dem. Utan tveka så måste man visa eller behandla sin mor på en högre nivå än fadern. Och det är som jag sa, profeten Salam sa: din mor, din mor, din mor. Och det fjärde var din far. Så mamman har 75% av hjälpen, av respekten. Och din far har 25%. Det betyder inte att du ska förnedra din far. A'uzubillah, aldrig. Men hon är i behov av mera hjälp. Och vanligtvis så är kvinnorna i behov av mer hjälp än vad män är i behovet av. Och om du har en far, eller om du hamnar i det tillståndet, att pappan, när han blir gammal och senil, jag vill inte säga det är ett dåligt ord egentligen, men på svenska finner man inget annat ord. De kan kännas lite krävande. Med andra ord, de kan vara lite jobbiga när de blir senila. De vet inte vad de säger. De vet inte vad det är de beordrar dig att göra. De vet inte vad som händer. Men ändå så säger de hela tiden. Och jag vet en, subhanallah, han stod verkligen ut med sin egen far länge. Alltså han var nästan på väg att få, subhanallah, pris för det han gjorde. Så som han tog hand om sina föräldrar. Mest hans pappa. Och han blev senil och han visste inte vad han ville. Han visste helt enkelt inte vad han ville. Hans pappa kunde öppna dörren om nätterna och bara gå ut på gatan. Han visste inte vad han var. En gång gjorde han det och han hittade inte hem igen. Så att han kunde inte få sömn i sina egna ögon, den här pojken. Subhanallah. Och han tog hand om sin far. Till och med den dagen han låste dörren, hans pappa slog på honom. Så han var senil, men ändå så kunde han förstå lite grann. Varför låste du dörren?
Okej, jag ska inte göra det mer. Nej, gör inte det. Så var han rädd att pappan skulle gå ut. Så han kunde inte få sömn i sina ögon, subhanallah. Men han stod ut. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala gav honom och öppnade försörjningen till honom. Från det som ingen annan visste var Allah subhanahu wa ta'ala. Och det är halalpengar han praktiserar i islam. Han har dagis nu, subhanallah. Så att vad jag menar är, man får tillbaka. Fast jag behöver inte få tillbaka det just idag. Det kan vara imorgon, det kan vara nästa vecka, det kan vara nästa månad. Det kan vara att Allah skyddar mig från saker och ting. Och det är tillräckligt nog om Allah stabiliserar min tunga med la ilaha illallah vid dödsbädden. Så är det tillräckligt. Så att mina systrar, jag vill inte hålla på längre än så. Tanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilayk.